I Sverige så behövs det fler unga människor som utbildar sig inom naturvetenskap och teknik. Och det här gäller ju förstås i högsta grad även i Skellefteå med en ytterst teknikintensiv arbetsmarknad. Därför är det förstås värdefullt att både barn och ungdomar tidigt får teknikintresse som faktiskt senare i livet kan leda till ett yrkesval inom teknik och naturvetenskap. Och det är här då som Exploratoriet kommer in i bilden och det är där som jag befinner mig idag. Och här har vi då Staffan Åkerlund som är VD. Tack för att jag får komma hit. Trevligt att du är här. Välkommen hit. Ja, och välkommen till min vidarerapport. Och jag tänkte inleda egentligen med den första frågan, att det här med att Sverige behöver stärka sig inom naturvetenskap och teknik. Och i slutet av februari så presenterade också regeringen en strategi inom det här området. Vad innebär det här både för Sverige och för Exploratoriet? Ja, det kanske bara börjar med att tänka på den dag som man har haft idag, när man kommer hit. Alltså det är ju fyllt av teknik, alltså varenda dag. Och Sverige har ju varit jättebra på att använda sig av det i samhällsutvecklingen. Vi är ju framstående. Och ska vi fortsätta att vara det så är den här strategin otroligt viktig. Och går man då vidare till Exploratoriet som är ett av Sveriges 20 Science Center så har ju vi ett uppdrag att jobba med alltså både unga och besökare att lära sig och skapa intresse för de här frågorna. Tittar man sen på strategin som vad den innehåller så pekar den på vikten av att man börjar tidigt. Det är alltså rent från tidig ålder att man börjar där. Pekar också på långsiktighet. Det är ingenting vi ska göra just nu för att vi pratar om det här utan det här är någonting vi måste göra över lång tid. Vi ser att vi behöver fler flickor, kvinnor som jobbar inom den här branschen. Vi ser också att, eller strategin pekar på att det är jätteviktigt att de som jobbar med utbildning, förskola, grundskola och gymnasiet, att de har ett nära samarbete med företag, med näringslivet, för att vi ska lyckas med det här. För tittar man rent långsiktigt så är den här strategin är också en kompetensförsörjningsstrategi. Och vi kommer in lite grann på det här och Exploratoriet har ju en viktig roll när det gäller också den långsiktiga kompetensförsörjningsstrategin i den här regionen. Hur tänker ni kring det och vad är era mål kring det? Långsiktigt kan man säga att vi faktiskt finns till för kompetensförsörjning så att det stämmer ju helt rätt. Vi har visionen att vi ska bli Sveriges bästa pedagogiska science center. Det finns ju 20 stycken som jag sa. Det finns de som är jättestora besöksmål och där kan inte vi konkurrera. Men om man nu skulle säga, eller det är ingen konkurrens, vi samarbetar i våra science center. Men just pedagogiken och lärandet, det är det som vi ser som våran möjlighet att kunna bli riktigt vassa. Så att där säger vi att ett samarbete med de som nu jobbar med utbildning i vardagen, det vill säga de fristående och kommunala förskolorna, grundskolan och gymnasieskolan är jätteviktigt. Så där har vi ett samarbete. Vi har också just på väg att starta upp ett vetenskapligt råd, komma närmare våra lärosäten. För om man ska komma åt pedagogiken så vill vi också ha forskningen och kopplingen till det. Även då företagen, alltså hur man jobbar med företagen är ju jätteviktigt och vi har ju nära samarbete med många företag. Även om vi även vill ha fler, så att har man nu naturvetenskap och teknik som man jobbar med så är vi alltid nyfikna på nya samarbeten. Och tittar man just på kompetensförsörjningsfrågan där så har vi några intressanta projekt som vi jobbar med. Ett handlar om att popularisera industrinära utbildningar, jättespännande projekt där man jobbar just kring industriutbildningarna. Sen har vi något som heter arbetsmarknadskunskap som är lite bredare. Det är något som drivs av Västerbottens handelskammare, det är de som äger det projektet där vi är en partner. Då finns det kommunikatörer där en av dem jobbar här hos oss. Då tar de med sig företag ut till skolor till exempel och pratar med eleverna där. Så man är både från utbildningssidan kan man säga och från företaget som kan prata om hur ser en modern arbetsplats ut? Det är ju jättevanligt att man kan fråga vad gör du på dagarna? Och så har man ingen aning om egentligen vad det jobbet faktiskt innebär. Men för att få den förståelsen, vad är egentligen en modern arbetsplats? Var finns de här arbetsplatserna? Och hur gör jag för att, om jag nu är nyfiken på att börja jobba där? Alltså hur är min väg dit? Men du pratar lite grann om besöksmål och nu är ju inte bara en strategisk funktion för kompetensförsörjning exempelvis utan är ju också ett besöksmål. Kan du berätta lite om det och vad ni har på gång? Det är ju, på vardagarna har vi då våra grundskolor och gymnasieelever som är här. Sen då på helgerna så det är då vi öppnar upp för alla besökare.
Och det är ju en jätterolig grej. Vi har öppet alla helger och alla lov. Så att vi har faktiskt bara stängt 8 dagar per år. Så vi är ju väldigt öppna som verksamhet. Under sommaren då har vi öppet hela sommaren, 14 juni till 17 augusti. Då har vi shower och vi har planetarievisningar varje timme som pågår här. Så att det är full fart här då. Vi har ganska mycket besökare också, jätteroligt. Och förutom att vi då har besökare så där på helgerna så har vi även teambuilding så man kan komma hit och få utmaningar som handlar mer om att använda hjärnan än att springa och göra fysiska saker. Vi har också kalas. Därför jag tog med mig den här lilla filuren. Vi har ett kalas som vi snart ska släppa lös. Det här är då den här kan faktiskt prata och det här är en liten filur då som kraschar här på exploratoriet och så via experiment ska man hjälpa den här att komma vidare då. Tillbaka hem? Tillbaka hem, för den här ser ut att komma utifrån någonstans. Det är därför den har kraschat här då. Så att, men vi har lite olika saker då för besökare. Så att, men vi jobbar hårt med den delen också. Om du tittar framåt då i framtiden, vad ser du då för verksamhet och aktiviteter? Jag börjar prata om strategin här och för mig förskolan är en jätteviktig del att vi faktiskt får med den och den jobbar jag hårt på att vi ska lyckas med. Sen, vi finns ju på Nordanå. Vårt exploratorium ligger här i Nordanå i Skellefteå, i centrala Skellefteå. Jag tycker att det är ett fantastiskt område. Det pågår ju ett arbete nu kring Nordanå. Hur kan vi vidareutveckla det med alla andra aktörer på Nordanå? Så det ser jag framför mig att Nordanå ska bli en starkare besöksmål. Och privat så gillar jag tåg. Det är ju en liten, jag är ju en entusiast där så jag ser gärna att vi har en liten turistjärnväg som kanske kan tuffa runt här. Det tror jag skulle bli en jättebra grej. Sen, här, vi har ju utställningar. De här behöver vi naturligtvis uppdatera. Vi behöver bli relevanta i det så att de faktiskt följer med det som händer här i Skellefteå, i regionen men även i Sverige och världen. Sen är det också att 2026 händer ju mycket i Skellefteå. Så att vi kanske inte är den största händelsen men vi firar faktiskt 10 år nästa år så att det kommer vi att fira med olika händelser under året. Så att vi håller på med att planera för det. Sen har vi samarbete med Tekniska museet. Vad kan du säga om det? Stämmer. Och pratar man om besöksmål och hur vi ska vidareutvecklas så har vi ett samarbete med där bland annat Tekniska museet i Stockholm ingår. Skellefteå museum, Skellefteå kommun är med och Skellefteå kraft. Och där tänker jag att de är en jättebra partner att hålla i hand för att vidareutvecklas våran verksamhet. Så att det ser jag verkligen fram emot det fortsatta arbetet där. Tusen tack Staffan och tack till er alla som har tittat. Och vi återkommer säkert till dig lite i framtiden också och till er övriga. Vi syns igen om ett par veckor.